Vi ber. Herre vår Gud, du som i Jesus Kristus har uppenbarat din kärlek, låt oss finna vår trygga plats i en otrygg värld hos dig, så vi kan vittna om din kärlek. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Hör så dagens texter. Vi börjar i första Mosebok i kapitel 18 från den första versen. Herren uppenbarade sig för Abraham vid Mamres terebintlund, där han satt vid tältöppningen när dagen var som hetast. Han såg upp och se, tre män stod framför honom. När han fick syn på dem skyndade han ut från tältöppningen för att möta dem. Han bugade sig till jorden och sa: Herre, om jag har funnit nåd för dina ögon, så gå inte förbi din tjänare. Låt mig hämta lite vatten så att ni kan tvätta era fötter och vila er under trädet. Jag ska också hämta lite bröd så att ni kan styrka er innan ni går vidare, när ni nu har vägen förbi era tjänare. De sa: Ja, gör som du har sagt. Abraham skyndade sig in i tältet till Sara och sa: Skynda dig, ta tre seamot fint mjöl, knåda det och baka brödkakor. Själv sprang Abraham bort till boskapen och tog en späd och fin ungkalv och gav den åt sin tjänare som skyndade sig att laga till den. Sen tog han gräddmjölk, sötmjölk och kalven han låtit laga till och satte fram det åt dem. Och han stod hos dem under trädet medan de åt. Och dagens episteltext är från Hebreerbrevet kapitel 13 från vers 2. Glöm inte att visa gästfrihet, för genom gästfrihet har några fått änglar till gäster utan att veta om det. Tänk på dem som sitter i fängelse som om ni vore deras medfångar, och på dem som blir misshandlade som om det gällde er egen kropp. Låt oss tillsammans bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Så sjunger vi nummer 384. 384. Hör så dagens heliga evangelium. Det är hämtat från Matteus evangeliet, det 12:e kapitlet och från 46:e versen. Medan Jesus ännu talade till folket stod hans mor och hans bröder utanför och ville tala med honom. Någon sa till honom: Din mor och dina bröder står här utanför och vill tala med dig. Han svarade: Vem är min mor och vilka är mina bröder? Han räckte ut handen mot sina lärjungar och sa: Här är min mor och mina bröder. Den som gör min himmelske fars vilja är min bror och min syster och min mor. Ja, Herre, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är evig sanning. Amen. Utifrån dagens text så blir ämnet för predikan: Vem är Jesu familj? Eller vem hör Jesus till? Vem är Jesu familj? Jesu ord här, de kan ju uppfattas hårda mot hans mor och hans bröder, de som kommer för att tala med honom. Vem är min mor? Vilka är mina bröder? Och så säger han om de som sitter runt omkring honom istället: Här är min mor och mina bröder. Och han lägger till: Den som gör min himmelske fars vilja är min bror och min syster och min mor.
Det verkar som om Jesu familj vid den här tiden inte hörde till dem som följde honom och som trodde på honom. I Johannes 7 står det om hur Jesu bröder uppmanar honom att träda fram mer öppet om han vill bli mer känd. Och så står det, inte ens hans bröder trodde på honom. Och i Markus evangeliet kapitel 3, där får vi höra något mer om varför Jesu mor och bröder kom och ville tala med honom vid det här tillfället. De kommer inte få lyssna till hans undervisning. Det står så här. Sen kom Jesus hem. På nytt samlade så mycket folk att de inte ens fick tid att äta. När hans anhöriga fick höra om det gick de ut för att ta hand om honom eftersom han sa att han var från sina sinnen. Det var det som var anledningen till att de kom. De kom inte som lärjungar och efterföljare till Jesus. De kom istället som hans jordiska familj för att ta hand om honom när det nu verkar gå över styr med hans verksamhet. I kraft av att vara Jesu familj kommer de få hjälpa. Men så är det ju så trångt med folk så de kommer inte fram till Jesus. Och därför sänder de bud att de står och väntar och vill tala med honom. De kommer i kraft av att vara Jesu familj. De vill tala honom till rätta och ta hand om honom. Men de blir avvisade. Och Jesus ger själv svaret. Nej. De blir avvisade av Jesus. Han erkänner dem inte som sin familj. Vem är min mor? Och vilka är mina bröder? Och så ger han själv svaret när han ser sig omkring bland de som sitter runt omkring och lyssnar. Här är min mor och mina bröder. Den som gör min himmelske fars vilja är min bror och min syster och min mor. Var det hårt av Jesus? Ja, det tycker vi ju att det var. Men vi ska inte missförstå det. Vi kan senare se att Jesus, han hade omsorg om sin jordiska familj. Något av det sista Jesus gjorde på korset, det var ju att ha omsorg om sin mor. När han såg Maria och lärjungen Johannes stå nedanför korset så sa han, kvinna, där är din son. Sen sa han till lärjungen, där är din mor. Så står det, från den stunden tog lärjungen henne hem till sig. Jesus hade omsorg om sin jordiska familj också. Och vi kan se i Galaterbrevet hur Jesu bror Jakob efter hans död och uppståndelse blev en ledare i församlingen. Han avvisar inte sin familj på det viset att han inte vill veta av dem. Eller att han inte har omsorg om dem. Men han visar att det är inte familjebanden som spelar någon roll för att bli en Jesu lärjunge och vara ett Guds barn. Vi som nu lever långt senare, vi har ju inte så nära band till Jesus på det viset och ingen annan heller. Men vi som har växt upp i en kristen familj med kristna föräldrar och syskon, vi kan ta för givet att jag hör också till Jesu familj och jag är en kristen. Jag lever som de andra, som en del i församlingen. Visst hör jag till Jesus. Så som Jesu mor och bröder tänkte, att givetvis har vi rätt att ha tillgång till Jesus. Så kan du som alltid går till gudstjänst tänka att givetvis har jag ett gott förhållande till Jesus och rätt till en plats i himlen med honom. Men tänk på hur Jesus avvisade sin mor och sina bröder. Vad avgör om du är en del av Jesu andliga familj? Den som gör min himmelske fars vilja är min bror och min syster och min mor, stod det ju. Och då får vi ju fråga oss, vad är det att göra Guds vilja? Och gör jag Guds vilja? Ett första svar då får vi i Lukas evangeliet 8, vers 21. Det är liksom ett parallellställe. Där får vi höra något som verkar vara en förklaring som Jesus själv gav i samband med den här händelsen. Min mor och mina bröder, det är de som hör Guds ord och handlar efter det. Det är två led här. De som hör Guds ord och de som handlar efter det. Men Guds ord, det är ju så mycket. Där står ju allt möjligt. Ja, det kan man säga. Men målet med det som
står i Guds ord, det är inte allt möjligt. Jesus, han hade ett ärende med det han sa. Och Guds ord, Bibeln, den har ett ärende. Även om det framförs på många olika sätt. Genom många olika händelser och olika liknelser. Genom olika avsnitt med undervisning från olika sidor. Så finns det ändå ett mål. Några verser där vi ser på ett särskilt sätt ser målet med Jesu ord. De finns i Johannes 7. Jesus sa till dem, min tid har inte kommit än, men för er är det alltid rätt tid. Världen kan inte hata er, men mig hatar den, därför att jag vittnar om att dess gärningar är onda. Jesus, han vittnar om hur de världen är, alltså hur de människorna är. Deras gärningar är onda. Det var den sanning han förde fram. Inte onda som i elak. Som att allt man gör är elakt och fult. Men de är mot Gud. Livet levs i trots mot Gud. Och därför blev Jesus hatad av många. För människorna vill inte bli avslöjade som onda. Särskilt inte de som menar sig vara goda. De som menar sig stå för det goda och kämpa för det. De skriftlärda och fariserna, de var upptagna med Guds ord och med Guds lag. De ansträngde sig och gjorde uppoffringar för att leva för Gud. Det var liksom deras särmärke att de levde närmare Gud än andra gjorde. Men så kommer Jesus och visar att deras motiv var onda. Deras ställning var inte den de menade. De hade tagit miste på sin tjänst. De hade ett fromt skal men saknade det inre livet. När Jesus kommer och lägger fram Guds ord för dem och visar dem deras ställning, att de bygger sin egen rättfärdighet, att de bygger en egen fromhet inför Gud istället för att verkligen följa hans vilja, då blir han hatad just för att han visar att deras ställning inte är som de tror. Också idag kan Gud genom sitt ord och sin ande visa någon som kämpar med att vara en kristen att det håller inte det här. Du når inte upp till Gud. Det brister i ditt liv. Du anstränger dig, men du når inte upp till Guds krav. Du älskar inte Gud över allting och inte din nästa som dig själv. Det som Gud säger att du skulle göra. Tvärtom så härskar egoism och sluga baktankar kanske i livet. Det är tungt att se det hos sig själv. Och hos många på Jesu tid så skapade hans tal hat mot honom. För det pekade ut deras rättfärdighet som en falsk rättfärdighet. Det var en putsad yta utanpå ett orent inre. Och Guds ord kan skapa oro och hat också idag. För det avslöjar oss människor på samma sätt. En putsad yta utanpå ett orent inre. Om du för egen del oroas av det som Gud, som ordet säger till dig, tänk då på vad Jesus sa. Min mor och mina bröder, det är de som hör Guds ord och handlar efter det. Du som överbevisas av Guds ord, att du inte är som du borde vara, eller att du inte klarar av att vara en kristen, du skulle erkänna det inför honom. Du skulle höra Guds ord och handla efter det. Guds ord talar inte bara om hur det står till med dig. Det visar inte bara hur det är med din kristendom. Gud har också som mål med sitt ord att visa vad han har gjort. Han vill visa dig Guds lam som bar också din misslyckade kristendom upp på korsets trä. För att ta på sig också den synden och försona dig med sig själv. Det står i Galaterbrevet 4, från vers 4. Men när tiden var fullbordad sände Gud sin son, född av kvinna och ställd under lagen, för att han skulle friköpa dem som stod under lagen, så att vi skulle få söners rätt. De som Jesus vittnat om att deras gärningar var onda, de har han inte fördömt och visat bort. Han har tvärtom friköpt dem från deras skuld. Här i Galaterbrevet hör vi sen också att Abrahams
Abrahams två söner, Isak och Ismael, de kan stå som en förebild för vårt förhållande till Gud. Likaväl som Jesu mor och bröder och hans lärjungar också kan stå som en förebild. I Galaterbrevet 4:21 står det att Abraham hade två söner, Ismael och Isak, födda av två olika kvinnor. Ismael var född av slavinnan Hagar. Han var född på mänskligt sätt, står det. Han var född genom Abrahams egen kraft. Och Ismael föddes till slaveri. Isak däremot var född av Sara. Hon var inte en slav utan en fri hustru. Och Isak föddes i kraft av ett löfte från Gud. Det var ett löfte som de hade fått om att Sara skulle få en son. Ett löfte som var omöjligt att få uppfyllt på grund av Saras ålder. Därför var han en löftets son när han föddes. Han var Abrahams rätta arvinge och den som Gud hade knutit sina stora löften till. Det löftet som Abraham hade fått om att hela världen skulle välsignas genom hans avkomma. Vi kan ha det förhållandet till Gud att vi är slavar under Guds bud, som det stod. Att vara född på mänskligt sätt, efter mänsklig vilja, alltså i kraft av vad en människa kan åstadkomma. Då blir resultatet en slav, en som står under lagen, som själv arbetat ihop sin förtjänst och får efter förtjänst. Den är inte fri utan den är slav, och förtjänsten den uteblir. För det är Guds helighet och det är hans och det är fullkomlighet inför Gud som är ribban som man måste nå upp till då om man ska få någonting. Den som lever så lever i slaveri under lagen. Men Gud han vill att vi ska vara söner istället för slavar. Att vi ska vara hans barn och inte hans trälar. Han vill friköpa oss från det slaveri som vi lever under. Han vill ge oss det vi behöver. Han sände sin son Jesus för att friköpa oss så att vi skulle få söners rätt. Ja, Jesus han kom för att vittna om att människornas gärningar är onda. Men han kom också för att friköpa oss från det här onda och från följderna av det. Slaven blir aldrig något annat än slav. Den som står under Guds lags krav, den når aldrig fram till att uppfylla de här kraven. Det är vår ställning. Det är ställningen för alla människor. Men Gud, han vill ha oss som barn och inte som slavar. Hans egen innerliga kärlek har berett frälsning åt var och en. Han har friköpt alla som stod som slavar under lagen. Detta som han har gjort, det får vi ta emot genom hans ord. Det är Guds vilja att vi ska höra och ta emot hans frälsning. Att Jesus gjorde allt det goda som du inte har gjort. Isak, löftesonen, var född i kraft av ett löfte, står det i Galaterbrevet 4. Abraham hade fått ett löfte att hans avkomling genom hans släkt skulle bli till välsignelse för alla folk. Och det här löftet uppfyller Gud när det mänskligt sett ser omöjligt ut, när allt hopp är ute. Då talar Gud till Abraham om att han ska få en avkomma stor som himmelens stjärnor. Och Abraham trodde på Herren och han räknade honom det till rättfärdighet. Abraham han litade på Guds löfte, det som han hörde, och så höll han sig till det, utan att kunna se några andra tecken på att det skulle uppfyllas. Och det var det enda som Gud ville att Abraham skulle göra. Hör löftet och vila i att Gud kan uppfylla det. Då är Abraham också en löftesson. En som helt beror av Gud och hans löften. Så säger också Jesus i Johannes 6:29 ett ord om att göra det Gud vill. Det står om att göra Guds verk. Detta är Guds verk. Att ni tror på den som han har sänt. Det är att vila i löftet. Att vara en löftesson. Men Ismael var född av en slav, född till slaveri, stod det. För en kristen är det att vara född av eget beslut.
att vara född i kraft av sin omvändelse eller sin bättring. Ett beslut, nu ska jag vara en kristen. Och så menar man sig vara en kristen efter det. Men Gud, han vill göra dig till en löftesson istället. Han vill friköpa dig genom ordet. Det som talar om att Jesus har gjort allt. Han vill ge dig söners rätt. Rätt att vara barn till Gud. Ja, Galaterbrevet talar ju om skillnaden på de här Abrahams söner. Och den betonar skillnaden. Det är en skillnad på slavinnans son och på löftets son. Jag ska läsa några verser där från Galaterbrevet. Galaterbrevet 4 från vers 22. Där står skrivet att Abraham hade två söner. En med sin slavinna och en med den fria hustrun. Slavinnans son var född på mänsklig väg. Den fria hustruns son däremot i kraft av ett löfte. Detta har en djupare mening. De två kvinnorna är två förbund. Det ena kommer från berget Sinai och föder sina barn till slaveri. Det är Hagar. Ordet Hagar står för Sinaiberg i Arabien och motsvarar det nuvarande Jerusalem eftersom det lever i slaveri med sina barn. Men det himmelska Jerusalem är fritt och det är vår moder. Det står ju skrivet: jubla du ofruktsamma som inte föder barn. Brist ut i jubel och ropa av fröjd. Du som inte känner födslovärkar. För den ensamma har många barn, fler än den som har en man. Ni bröder är löftets barn, liksom Isak. Och som det var då, att han som var född på mänsklig väg förföljde den som var född på andens sätt, så är det också nu. Men vad säger skriften? Driv ut slavinnan och hennes son. För slavinnans son ska inte ärva tillsammans med den fria hustruns son. Alltså, bröder, är vi inte barn till slavinnan utan till den fria hustrun. Ja, Jesus, han pekar sedan ut sina lärjungar som de som är födda av löftet. De står inte i slaveri. De är inte födda av mänsklig kraft. De håller sig till Guds löfte. Men de som kommer i kraft av sin egen födelse och sitt släktskap eller sin egen värdighet, de visas bort. Vi vill så gärna vara värdiga. Vi vill förtjäna en plats hos Gud. Men Jesus och ordet, det har mycket att säga som visar oss att det håller inte. Barn hos Gud, det måste du bli genom ett löfte. Och om du istället satsar på att själv bli värdig, då är kravet att du måste uppfylla hela Guds vilja utan att bryta mot ett enda bud. Om vi går tillbaka till texten där Jesu mor och bröder vill tala med Jesus. Det är inte Jesus som har valt bort och visar bort människorna. Visar bort sin familj. Det är människorna som inte tror på Jesus, som inte tar emot honom som herre. Det är de som själva har satt sig utanför Guds rike. Tvärt emot Guds vilja. Jesus säger i Johannes 6. Detta är min fars vilja. Att var och en som ser sonen och tror på honom ska ha evigt liv. Och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. Detta blir tydligt när vi ser på rövarna på korset. Den botfärdiga rövaren. Hans evighet avgörs av att han erkänner sanningen om sig själv. Och han ber en bön till Jesus. Jag var och en som ser på sonen och tror på honom ska ha evigt liv. Och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. Men den andra rövaren, han var lika nära Jesus. Men han tog inte emot honom. Han tog inte emot hans ord. Och han blev inte heller erkänd av Jesus. Han blev inte heller räknad som Jesu familj. Att höra till Jesus, det är inte att höra till och trivas i en grupp av kristna. I en församling. Det är inte det som gör någonting kristen. Att höra till i ett sammanhang med andra kristna, det är mycket värdefullt. Men det är inte det som gör dig till en kristen. Liksom Jesu mor och bröder inte hörde med till Jesu verkliga familj. Även om de var hans biologiska familj.
Jag läser igen texten så som den är återgiven i Lukas evangeliet, 8 kapitlet. Då kom Jesu mor och hans bröder till honom, men de kunde inte komma fram till honom för folkmassans skull. Man hälsade honom: din mor och dina bröder står här utanför och vill träffa dig. Han svarade dem: min mor och mina bröder, det är de som hör Guds ord och handlar efter det. Amen. Ja, Herre, tack för ditt ord. Låt det tränga in och verka i våra hjärtan. Tack för att du vill ha oss som barn, inte som slavar. I Jesu namn. Amen. Vi sjunger nummer 123. 1, 2, 3.